Nej, men det var en tuff match. Vi började lite knakigt. Hittade inte så mycket relationer med varandra. Men jag tycker vi jobbar oss in i matchen och i andra halvlek känns det stabilt. Det är vi som har trycket på dem, men vi skapar inte riktigt lika mycket chanser i andra heller. Men jag tycker vi gör en godkänd match. Vi håller nollan. Väldigt skönt. Hilda gör en bra match i målet. Men ja, det var tufft. Din egen insats? Jag börjar som resten av laget lite knakigt. Vi har många felpass i början. Så totalt sett som lag. Där ska vi egentligen bara spela enklare. Se om vi kan hitta några bollar bakom dem och trycka ner dem lite. Men tycker jag jobbar mig in i matchen mer och mer. Skönt att hålla nollan ändå? Ja, absolut. Väldigt skönt att hålla nollan. Det ger en väldigt stor trygghet att vi har hållit nollan nu i två matcher här i Algarve. Surt att vi inte kunde få in något bara. Två olika mittbackspar och två nollor. Bra konkurrens? Ja, men det tycker jag. Det är väldigt hög konkurrens. Och jag tycker att vi har fyra stabila mittbackar och tre väldigt bra målvakter här i Algarve. Vilket är otroligt kul och det är viktigt att ha en sån bredd i truppen. Men det är klart att det tog ett litet tag innan jag och Emma hittade varandra. Det var första match tillsammans på ett bra tag. Så att, men det blir bättre och bättre. Det såg ändå ut som att du tog för mycket med din vänsterfot. Är det någonting som Pia snackat om att hon behöver där som konkurrens? Ja, men det är det som gör mig unik i den här konkurrenssituationen med de andra tre mittbackarna, är att jag har en vänsterfot. Så det är klart att jag vill visa upp den och jag tycker att jag kan visa ännu mer med den än vad jag gjorde idag. Men det, ja, absolut. Framåt då? 0-0, ett mål senast, lite få mål. Hur kan ni ändra på det? Men det viktigaste är att vi kommer till våra chanser. Att målen, de kommer ju i och med att vi skapar målchanser. Mot Australien skapar vi en hel drös med målchanser. Så att det hade lika gärna kunnat bli mer mål där. Idag skapar vi inte riktigt lika mycket. Inte så mycket rena målchanser. Kina gör det tufft för oss, men ja, vi ska titta på matchen igen och se vad vi kan göra annorlunda.